Hej allihopa! Så här är det. I julklapp så gav jag mina föräldrar en fotobok. Och jag tänkte visa vad som finns i den, om så att säga. Så här ser den ut framsidan. Eller, ja så. Jag har tagit den bilden med min systemtrauma och tyckte att den passade bra till som omslagsbild. När jag gjorde den så var det egentligen meningen att den skulle bli större. Men den blev så här så lite, men det gick ju ändå bra. Här i början är det ju inga bilder, men här började med Egypten. Som ni kan se. Sen har vi Egypten fortfarande. Jag vet inte om ni kan se det. Lite bilder. Maja fick också vara med. Hela familjen fick också vara med. Mamma och pappa. Lite bilder. Från när mamma fyllde 50. Marokko. Fortfarande Marokko. Ja. Oj. Det är max sidor som man kunde ha. Så jag tog alla. Om man vill ha omslagsfoto också, så kostar det, tror det kostar 19 kronor extra. Men jag är inte säker. Annars kostar det, var boken ganska billig. Jag tror det kostar runt 200 kronor, tror jag. Och jag har beställt den från önskefoto.se. Så det är bara att göra det till nästa jul. Det är faktiskt rolig julklapp att ge bort, tycker jag. Eller vad tycker ni? Bilden får avslutas förlängnad, pappa. Så det var den här boken jag gav henne, eller dem. Så jag rekommenderar att ge den till er föräldrar, kompisar, farmor och farfar. De blev väldigt glada för dem, så ja. Hoppas ni köper en sån nästa gång också. Hej då!